Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här är Passepartout, där vi håller på att måla tavlor och ska försöka avancera lite. Se om vi kan sälja... Vad är... Dåliga färger. Din mamma har dåliga färger. Vi ska måla en med alla färger. Det var någon som sa att då kan det bli bra. Vi testar det. Vi tar... Bara duttar ut en modern tavla blir det nu. Vi bara gör så här. Jätteful tavla. Väldigt modern konst blir det nu. Den där är jättefin, den tavlan. Mitt dollartecken. Den tycker jag du ska köpa. En sån är jag. Gud vad ni är otrevliga mot min konst. Jag brinner för min konst. Ser ni inte det här? Hur vackert och engagerat jag målar just nu. Och sen en svart kant här. Smask. Den heter... Ja, titta här. Titta där. Smask. 1000 spänn. Tack så mycket. Ha en trevlig dag. Här har vi då... ett nytt verktyg. Eller det är säkert det där gamla verktyget. För att det där är jättefratt. Godis på bord. Varsågod. Ska se om den säljer något bra. Här kommer någon. Vad händer? Hallå? Jaha. The Critic. Så disruptivt. Ja, men vad fan? Kan du inte kolla? Ja. Back to business. Här. Erbjudande. Då ska vi se. Det är ett avser ett otroligt affärs... Jag är imponerad. Ditt verk svindyr är fantastisk. Sättet att använda mörkgrönt är troligtvis bästa jag sett. Tack. Jag lägger så mycket tid på dina tavlor. Jag vill flytta dig till bättre ställen. Kommer bara möta de bästa kunderna och göra bra affärer. Bra. En dåre skulle säga. Acceptera erbjudandet. Bam. Nu flyttar vi. Nu är det akt 3. Fan vad trevligt. Vargen på färggatan. Hopp. Ooh. P-design. Okej. Men vad händer med mina andra tavlor då? Krafthål. Ja, det är bara att sätta igång och måla och se glad ut. Att vi inte får några mer tools, det är lite bedrövligt tycker jag. Vi kör den där. Kör ju en sån här grått. Det här var för stor pensel tror jag. Nu ser jag, faktiskt någonting i det här. Det var roligt i alla fall. Vi börjar med att göra konturer på den tror jag. Det blir en kärring. Tant heter det kanske. Ba dupi dupi dup. Bara följa den här. Det är otroligt mysigt skulle jag säga. Oh yeah. Tanta gata här. Varsågod. Sen har hon en näsa. Keep it simple. Så. Hon har även ögon. Vi har såna här knappögon som det heter. Det är typ av två svarta hål. Så. Och sen är hon väldigt glad. Jätteglad. Smack. Smack. Se vad fint hon blev. Sen kan hon få orange hår här ska vi se. Titta vad fint hår de får. Blå kropp här också. En arm och en till arm. Och så här. Och så, en hand så här. Ser vi konturer på det. Oj, det där var fel. Jag vet inte om hon
utveckla finger eller någonting. Hon håller i en boll kanske. Väldigt fint. Hej. Jag har haft en challenge där man liksom inte får släppa penseln. Det blir kul. Så får vi lite färg så här. Inkommande räkningar, ja, men det är lugnt. Jag ska ha tillräckligt med cash på konto. Smask. Tintins mamma. Varsågod. Det var länge sedan någon kom nu här. Tintins mamma. Här kom någon. Hej, hej. Hur ser det ut med ekonomin? Vad kostar hyran? Baguetter. Existensskatt. Det är 1200. Varsågod. Smask. Baguetter, vin, hyra 200 bara. Det är hur mycket pengar som helst. Tintins mamma såldes på direkten. Vad ska vi göra nu då? Jag tänker, ja, vi gör så här. Nu ska vi se. Vi behöver den. Och så gör vi så här. Gör en månlandning. Här har vi rymden. Så får jag helsvart upp. Så. Sen har vi jorden här. Smask. Sverige så, och så kommer Europa lite så här, och så Italien så. Och så sa vi där, och där blir jättekonstiga proportioner. Men, och så kör vi så här. Det är viktigt att man ser vad det är, men det ser ut som jorden, säger vi. Men då bara för att skala av lite här. Oj, vad jag hackar. Det blir en hackig jord. Så. Sen då så ska vi ha lite grått. Sen har vi en månlandare här. Det är månlandarens ben. Titta vilket fint perspektiv här. Smask, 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 smask. Här ska månlandaren stå. Bam. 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 Så här. Så. Och sen ska den här så. Nu det ser ut som bara kludd här. Jättebra. Den här lilla månlandar. Giraffer. Okej, okay, då får vi en giraff här i. Här är månlandaren. Så här. Jättefint. Det här är min månlandare. Kluddigt kanske. Och sen så har vi giraffer. En rymdgiraff. Smask. Jättefin rymdgiraff här. Smask sådär. Så var det någon som sa skriv under tavlorna så kommer det bli mycket bättre. Och det börjar bli en signatur. Det får bli ett F så. Smask. Rymdgiraff. Ganska sött. Smask. Vi ska se om vi kan få den såld ganska snabbt då. Mer giraffer kanske. Ja, någon typ av porträtt. Hej, hej. Här kommer du med din amerikanska flagg direkt. Många detaljer. Donald Trump in. Hej Donald Trump. Fredrik. Bortglömt. Jättehaka. Minimalistiskt. Varsågod. Det var för mycket detaljer i den ena. Den som köper denna är sämst. Så,
Ganska seriöst. Så här. Oj, här kommer baguettmannen. Den sämsta tavlan jag sett. Svikare. Ja, det är hipstern, ja. Så, som blir lite upprörd för att jag har gått vidare här. Jaha, det här då? Det är ju en elefant. Det ser ju vem som helst. Elefant, säger ni. Ja, se här. Här har vi en snabel. Den går upp så här. Elefanten har även ett öra. Ett öra här. Så här, en mun. Sjunger den här elefanten. Elefanten har också ett huvud. Elefanter har ju, tenderar ju att ha huvuden alltså. Det är väldigt smal i ansiktet den här elefanten. Kan inte du köpa den där? Fruktansvärt. Oj oj. 1000 har vi utgifter nu, så nu måste vi börja kränga lite tavlor. Elefant med läppstift. Varsågod. Sprutar vi ut tavlor här. Elefant med läppstift. Sådär, 600 spänn. Bam! Tack Frank. Ha en trevlig dag. Okej. Jag tänkte att det är någon frukt. Kanske någon grön, ett päron. Gör det droppformat så här. Så, sen står det på ett bord. Bla bla. Bla bla. I och med att det står här så får det lite skugga. Bla bla. Bla bla. Päron här, era konstkritiker. Schmack. Så. Är det där samma? Ja, det var det. Bla, bla. Klick ner med alla detaljer. Åh, oh, trattvården. Jag ska försöka göra lite mer arbete på. Frågan är, det känns nästan som att håller man på längre med den så får man mer pengar. Blå. Blå. Forskare upptäcker rymdskepp. Visar sig vara tekanna, men det är väl lite rymdskepp här också. Jag vet inte riktigt vad det är. Ett körsbär här i bakgrunden. Så. Varsågod. Ibland så har man liksom inte den här... Jag skulle aldrig kunna vara konstnär för att man har inte det här drivet. Rymdskepp. Tekanna och päron. Kolla, fantastisk. Smask. Jag ska nog ta dumpa de där andra, tror jag faktiskt. Poff. Den där, om du råkar köpa den så har vi kvar den. Kopior, du hatar kopior. Titta hur han målar den nere. Kanske här första. Så är det en
bakgrund här. Så, lite vatten över det hela. Jag är lite ledsen över att det blev så där. Även solnedgång, det gillar jag. Vad är vulkanutbrott där ju. Men lille fick dig. Kolla här. Det är lite rök så här också. Det är ett berg här. Titta vad fin vulkan. Gillade innan du blev cool. Din mamma är cool. Så. Där inne lava ner. Otroligt fint. Ett annat ord för vulkan, ja, det är ju lavatratt. Smask. Det är faktiskt helt okej så här på distans. Kanske en alien, ja. Så. Det är mycket du inte förstår. Så. Sen ska vi göra en liten mun här. Näsa också. Jag vet inte om det blev så mycket alien. Någonting blev ett spöke nästan här. Grön direkt här. Så. Så här medeltidsstrut. Det är digerdöden heter den här tavlan. Väldigt vackert. Kan inte förstå komplexiteten. Det är mycket du inte förstår, Donald Trump. Eller Fredrik heter du tydligen. Fuck. Fuck. Kropp så här. Skulle verkligen vilja ha ett filler tool. Ja, där har vi presidentkampanjstöveln igen. Kopia, dåligt. Spolar han lien här. Den handen. Bla bla. Bla bla. Fick han en grön dräkt. Men... oh, ja. Där har vi digerdöden. Vilken tratt. Döden som president. Bam. Nu har den där gjort sitt, tror jag. Upp. Kom igen, en kan vi få sälja. Jag vill en sån här då. Vi börjar med en bakgrund. Detta är skit. Nu lugnar du ner benen min innan jag blir arg på dig. Lägg ner med alla detaljer, säger Frank. Frank, kan du något om konst egentligen? Vem är det som konstnär av oss två? Det vet inte du. Jo, jag vet. Färgerna suger. Tyst.
Trump in igen. Här är korven bra. Vi ser vem som helst. Här har vi korven. Och sen har vi ett bröd här. Så, korv med bröd. Varsågod. Ja, fantastiskt. Varsågod. Smask. Korv. Ja, jag vet inte vad jag ska göra. Där ute har vi... Det ser ut som Seattle. Helt plötsligt har vi kommit till istället för Paris. Nu vet jag inte vad jag gör faktiskt. Behöver vi göra en svart bakgrund. Smask. Oj. Alltså, smask. Varsågod, här har en svart tavla. Mörker. Wow. Punkt, punkt, punkt. Det är konst som inte du förstår, ditt trattvår. Nästan måste pigg på det där. Irena gör mig arg. Hopp. Det är inte mitt problem. Som hade så mycket pengar tyckte jag. Hemsk du, hemsk. Köpte fula digerdöden, men du vill inte den där snygga svarta tavlan. Vad det här ser ut som tänker jag inte ens säga. Vad jag tänker är, men... Jag behöver inte skriva i kommentaren om ni tänker på samma sak som mig. Grönt kanske? Deprimerande. Ja, den är helt svart ju. Nu kluddar jag bara. Riktigt vad jag sysslar med. Jag bara lägger lager på lager liksom. Jävla kok av färger. Jag kallar den för... Kan jag bara göra så här och sen... Okej, okay, jag hade kvar den. Okej, okay, vulkanen. Nu ryker du. En färg. Hemskt, okej. Okay. Hopp. Korven tror jag på faktiskt. Ursäkta mig. Kriminalitet. Bakvägspriser. Hopp. Tunga så här. Röd. Jag har lagt ner väldigt mycket tid på den här tavlan. Se om det går enklare då. Lipande portal. Varsågod. Vad. Så. Kom igen. Köp den bara. Haha, 5000! Bam! Ja, men där nöjer vi oss för idag. Kära tittare, jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar och förslag på vad jag ska måla. Tryck gärna tummen upp. Glöm inte att prenumerera, så ses vi i nästa avsnitt. Hej, hej!